6102 eller 6126. Grafen visar hur temperaturen i grader ändras med tiden x timmar under ett dygn. Så ni ser där från 0 till 24. Vilken är temperaturen klockan 12? Titta här. Om det här är 10, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Så cirka, det är inte exakt där. Cirka 14 skulle jag skriva. Grader Celsius. Det kan vara 13, någonting. B. Hur dags är temperaturen? 10 grader. Så är det 10 grader där. Vad blir det? Ja. Inte halv i alla fall. Cirka. Det här är 6. 6. Och 15. Kanske. 06 och 15. C. För vilka x är y större än 14? Så har vi, om det här är 14. Där är 14 också. Det borar den. Så det måste vara x är större än 12. Men mindre än 22. Så borar den här området som vi pratar om. Där är 14. Klockan på den är 12 och 22. Här är det 22. Jag missade också i B. Klockan 6 där. 6. Och det finns där också. Och det är nästan 24. Så det ska vara och 24 00.